Hej allihopa! Idag ska jag introducera er för en ny produkt som vi på Fyrproduktion har fått testa. Smellwell. Det är små tuffa tygpåsar som kommer i olika motiv. Som ska ta bort dålig lukt från skor eller idrottsutrustning. Jag har själv testat och lagt dem i mina löparskor. Och då funkar det så att du lägger en påse i vardera sko och låter det verka under natten. Beroende på hur stark lukten är så kan du låta det verka 1-3 dagar. Dagen efter så har jag haft ett par fräscha skor att ha på mig. Det bästa med dessa är att du kan använda dem i idrottsutrustning som sagt. Lägga dem i boxningshandsken eller i idrottsväskan. Och dina barn behöver inte skämmas för att använda dem eller ha dem i skolan. Vilka kan då använda sig av Smellwell? Jo, alla kan det. Så se till att få dina barn, farföräldrar eller vem som helst att använda detta om du vill lukta gott. För mer information, gå in på smellwell.se och följ dem på Instagram. Och se till att följa oss om några dagar, för då kommer det fler testpersoner med lite självuppfattningar om vad de tycker om Smellwell.